De här byxorna var billiga. De köpte jag i second hand butik. Och de sitter inte alls så skönt. Nej, de sitter inte bra. De hänger liksom så här vid rumpan. Ni ser, det blir... Liksom de sitter inte på... Så som att, så när man dansar och så här gör grejer så hänger de här. Ser ni det? Det hänger här. De är för stora. Och då kan man göra som så. Ett mycket enkelt, billigt knep. Ja, jag vet, jag strippar. Men det är bara för att jag ska ta fram ett skärp. Ja. Så det ni gör är, ni lägger alltså skärpet under. Så här. Sen så lägger ni tröja eller vad ni nu vill, under eller över. Det spelar ingen roll. Nu gör jag det under för att ni ska kunna se skillnaden så stort liksom. Nu är skärpet där. Nu drar jag åt precis som den förra. Innan jag hade skärpet på så hade jag så här. Och nu inget häng någonstans. Därför att skärpet tar ju emot här. Så det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att få en byxa att sitta väldigt bra. Om man inte vill sy in och hålla på och krångla. Så har man det bara helt enkelt med ett skärp inunder så här. Och det syns inte. Det känns inte. Det är väldigt smart. Vet inte varför inte alla gör så. Ja. Så nu sitter byxan mycket bättre. Och jag kan ha den fortfarande på mig. För jag tyckte att det var ganska coolt mönster. Det var ju därför som jag gick och köpte dem. Så är det. Ett enkelt billigt knep för er som tycker att kläderna inte sitter så bra. Vi syns i nästa video. Dans Karo. Ha det så bra. Hej.